Tjolupa och varmt välkommen till en ny video här på min jordgrund helt enkelt. Jag var tvungen att kepa den kanske, så ni ser att jag har keps på mig helt enkelt. Ja, förresten, hur mår ni förresten och vad ska ni göra då? Eller vad har ni gjort helt enkelt? Och välkommen till en ny video helt enkelt, om jag inte sa det tidigare helt enkelt. Jag kommer inte ihåg vad jag gjorde, men ja, det gör väl ingenting. Jag bjuder på mig själv helt enkelt. I dagens video tänker jag testa något speciellt jag hittade på nätet. Det är faktiskt så här, och det här är en truffel, mint truffel, white pink milk choklad. Så här. Det här. Det var faktiskt matsmål som hade dem. Jag tror det var, jag fick två lådor, jag tror det var två för 35 eller 2 för 45, det var något sånt helt enkelt. Ja, vi... jag undrar vad det är för någonting. Falsa. Jaja, jag tror så här. Så ska man väl öppna här, tänker jag. Ta en liten... så här där. Så ser innehållet ut. Det står Fatser mint truffel. Ja. Det känns jättegott för truffel, det är jag inte. Men ja, det står så här. Nu har jag legat lite stund, men det luktar mint. Det luktar precis som han har After Eight. Exakt den här konsistensen är off-right. Jag tar lite här, den kompakta. Det här är inte där rinniga. Precis som off-right smakar. Smakar exakt den här. Mm. Ja, det här är faktiskt jättegod. Jag tar en till. Jag tar lite längre vid helt enkelt. Jag får bjuda på en, kamelekt helt enkelt. Den här ska jag köpa igen. Riktigt gott bara. Den här får en 10 av 10 av mig. Rekommenderar faktiskt. Fatser mint. En truffel. Med